Du behöver inte det om du har den. Ja. Det är mycket lustigare att ta på ljud. Och det här ser faktiskt ut som gift alltså när man har upp det. Wow. En kong. Har du ett intro? Hallå. Det där är ett sjukt intro. Och välkomna ni. Tack vi. Är jag. Ja, tack dig. Tack jag också. Och ni har inte varit med i podden tidigare. Nej. Så då är det typ faktiskt rimligt att köra en presentation allra först. Mm. Ja. Vem är du? Hur tog du dig in hit? Jag är Gustav. Wow. Eller Gurra Business. Som jag titulerar mig själv i de mest olämpliga av situationer. Bra. Poddavsnittet kommer ju handla om AI om jag förstått det rätt. Så det kanske kan vara relevant att nämna att jag har läst datateknik i 3 år. Mm. Och sen affärsutveckling i 2 år. Och tar examen från det nu. Och har programmerat i många fler än så år. Så att vad ska man säga? Det är väl min starkaste kvalifikation är att jag vet varför det är lustigt med typfel och JavaScript liksom. Så kan man säga. Ja. Mm. Och jag är Olof. Kusin till han som sitter bredvid mig. Ja, det är jag. Han sitter bredvid mig. Och jag kanske inte har 5 års utbildning. Men jag har nästan 2. Yeah! Ja, ja. Och det kan ju också kan nästan kanske bättre än 5 år. Ja. Ja. Om man verkligen vrider och vänder på det. Ja. Olof heter jag. Snyggt. Banging. Jag kommer ihåg det. Jag kommer ihåg det. Ja. Så ämne AI. Ja. Yeah. Men mer specifikt än så va? Ja. Yeah. Nutida och närtida AI. Ja. Yeah. Så när vi för ett par månader sedan började prata om ett avsnittet så tänkte jag att om man sätter de gränserna så kan man slippa diskussioner om AGI yeah. och medvetenhet. Ja. Yeah. Inte lika uppenbart längre, men jag tänker att vi ändå yeah. borde kunna komma undan utan det. Yeah. Så, det stora som hände var ju att OpenAI släppte ChatGPT. Yeah. Och plötsligt så inser hela samhället att what the fuck är AI? Ja. Yeah. Yeah. Så, om vi börjar så här. Hur har ni använt ChatGPT? Under de här senaste månaderna. Ja. Yeah. Ska jag börja? Ja. Alltså, jag vet inte hur länge trean eller alltså hade varit ute när jag kikade på den första gången. Men ett par veckor, kanske en månad liksom sådär. Mm, mm. Så jag var inte på det direkt. Jag följde inga trådar på Twitter innan eller sådär. Utan det var, jag stötte på det på någon Reddit-post eller sådär. Och sen så fick jag höra om vad den kunde göra. Och så sket jag i den i någon dag eller 2. Men sen såg jag igen och så tänkte jag, fuck, jag måste gå in och kolla. Och så testade jag den lite. Och där och då, när jag var nere i Vasabyggnaden på Chalmers. Så insåg jag, fuck. Nu är det inte långt kvar liksom. Det var en genuint sjuk upplevelse liksom. Och det var ändå 3:an då, eller 3,5:an antar jag. Som är markant mycket sämre än 4:an som kom bara några månader senare. Och det var ju, alltså så här, man kunde be den skriva ett litet Minecraft-plugin till exempel då, och den levererade. Mm. Och det är helt absurt. Om vi ser, jag kanske tänker den här podden lite som ett, kanske inte som någonting som man kommer kolla på nu och tycka det är skitspännande, men kan vara ett fantastiskt intressant dokument om 20 år liksom, på något vis. Ja, Och med det i tankarna då så måste man säga hur fullständigt absurt det var att se. Ja. Att den kan ta tankeinput liksom. Mm. Det är inte ett program som ska skriva Minecraft-plugins som nu fick instruktioner för det och gjorde det. Utan den kan lika gärna skriva en vacker text. Så att den kan göra så många tolkningar. Och då man tappar ju det här. Innan varje gång jag ser ett program så tänker jag, hur skulle man göra detta algoritmiskt liksom? Och det blir ofta... Och kan man föreställa sig att man skulle kunna göra det här väldigt, väldigt komplext, algoritmiskt. Mm. Men här var första gången jag insåg att det är inte så här. Det är ingen som har suttit och tänkt ut det här.
Det här är AI i sin sanna form i bemärkelsen att de som har skrivit den här AI:n kan inte själva berätta varför det funkar. Right. Vet, så det var, alltså det är inte svar på frågan hur jag använt ChatGPT, men det är svar på frågan hur det har fuckat med mig. Så sen använde man det lite och det var mest cool. 3,5 var mest cool skulle jag säga. Och sen 4 använde jag till allt. Den använde jag till att göra mitt mastersarbete. Den använde jag till företaget vi startar nu. Vi ska göra mjukvaruföretag. Den kommer ju vara... Den kommer skriva den mesta koden. Jag är inte stum att göra det själv. Liksom. Men det är ju intressant för jag har ju använt 3:an eller vad säger man 3.5 till allt. Vad sa du att det var skräp eller vad sa du? Att nej, skräp men cool bara. Ja. För jag har inte använt 4:an någonting. Okej. Okay. Men... för mig är ju 3:an alltså, den gör jag också till allting. Och vill jag, så att jag vill googla någonting men jag kanske vill ha en liksom mera pedagogisk förklaring också direkt. Yeah. Men då går jag till GPT eller vill jag bara ha ett snabbt svar så går jag till GPT istället för att leta på forum eller liknande. Yeah, yeah. Men jag har aldrig provat 4:an. Ja. Jag har inte gjort det än. Det är inte... Nej, det är så stor skillnad. För jag förstår ju att en AI kan bli bättre men... Men att det är en så stor skillnad, då har jag svårt att ta in. Det är lite... när du första gången du använder 4:an, så det som kommer slå dig framför allt, det är att den är långsammare än 3:an. Okej, okay. Du kommer inte ha, det kommer inte börja falla glitter från himlen liksom, okay. Och så stiger ängeln ner liksom, utan du kommer vara, den här var långsammare än den andra. Uh-huh. Men skillnaden är... obehagligt nog, precis densamma som att prata med en människa som kan mycket... och en människa som kan mycket och är smart. Mm. Det skulle jag säga är min upplevda skillnad. Mm. Så det är innehållet, det är i formuleringarna. GPT 3,5 då, den hallucinerar ju mycket. Den ljuger ju. Ja, det är för det. Det man vill ha den till, egentligen. Och det som, alltså den... ChatGPTs största utveckling hos vanligt folk är i skolan. Elever som låter den göra sina ens uppgifter liksom. Det är så den har nått mass media och så. Och där är ju 3,5 slående dålig. Den ljuger. Den hittar på källor. Mm. Den har direkta faktafel som är väldigt lätta att undvika egentligen för en människa då. Mm. 4:an har inte det. Mm. Den är väldigt, väldigt bra. Den citerar källor ordentligt. Till och med in på sidor. Den klarar att gåtor. 3,5 klarar ju inte gåtor. Medan 4:an gör det, så kan man extrapolera då och föreställa sig vad det är. För det känns himla obehagligt. Jag menar, varje gång jag frågar GPT någonting så är man ju alltid skeptisk. Eller man, okej, nu kollar vi vad du svarar här. Inte ens nu svarade du. Utan liksom nu så här, men nu, vad har du sagt här då? Ska vi se här? Ja, men det går väl ändå, det går för det. Men du menar alltså på 4:an, man behöver inte vara... Jag gör det. Ja. Mm. Men nej. Många... Ska vi inte inkriminera mig själv här, men den har ju skrivit mitt examensarbete. Mm. Med min guidning i form av bullet points och en önskan om hur den ska formulera sig. Men det är egentligen det. Och den fastnar inte heller i de här AI-skrifttesterna. Okay. Den uttrycker sig mycket mer naturligt, mycket mer sådär. Mm. Och den har skrivit väldigt bra kod. Jag använder den för att skriva. Jag sitter nu, ett sätt att använda den på dem, om jag faktiskt ska svara på det du sa. Någon gång per helg kanske. Och skriver en ny liten app. Med GPT-4. Det kan vara en liten cirkulär kalender. Som jag ville ha. Ja, det gjorde du en YouTube short av. Ja, det gjorde jag. Som vi nästan borde visa. Ett litet sträcklistesystem. För att hålla koll på grejer till en fest på skolan. Någon annan pryl. Som flyr mig just nu. Kan inte minnas vad det var. En liten grej för automatiska mailutskick. Alltså, den bara sätter det. Och jag gör också, av princip själv då, så skriver jag ingen kod själv. Bara, och den löser detta. Gång på gång. Wow. Ja. Ja, det är ju väldigt kul att höra alla de här historierna om GPT-4. För jag köpte ChatGPT Plus ganska nyligen. Mm. Så än så länge har jag knappt liksom nuddat 4:an. Jag har frågat en vissa saker och så här, inte märkt den här sjuka skillnaden. Nej. Som man säkert märker om man använder mer. Mm. Men coolt. Ja, den är subtil men den är markant. Ja, de
demoarna man såg av 4:an just när de släppte GPT-4 var ju insane. Ja. Den tar emot bilder. Eller? Inte ännu. Man måste, GPT-4 gör det. ChatGPT gör inte det. Right, så det är ju liksom en webbimplementation av det som liksom. Okej, okay, så och du använder ChatGPT fast det är GPT-4. Ja, precis. Så att jag är bunden till text fortfarande, men ja. Rich text, så den kan ju göra här kolumner och sånt om man vill. Man kan också göra sådana saker som att man ber den formatera din outputtext på ett sånt vis att jag kan klistra in den här i Excel. Och så lägger den in radbrott och sånt som kommer bryta celler och sånt. Men man ser det inte, men den gör det. Ja, coolt. Så man kan kopiera, så det är snyggt. Ja, den är riktigt sjuk. Ja, wow. Jag har några pratkort. Jag har definitivt pratkort, men ja, jag funderar med. På... Det kommer gå bra. Ja. Men den är imponerande, kan vi säga. ChatGPT, imponerande. Ja, definitivt. Alltså... Det känns plötsligt som att det är väldigt svårt att avgöra hur framtiden kommer se ut. Ja. Ja. På temat hur imponerande den är kanske jag kan fråga er. Har den gjort er nervösa på något vis? Det är ändå, man får ändå säga att den är så pass stor att det är värt att ställa frågan. Definitivt. Ja. Kanske inte av GPTs egna... responser liksom. Nej. Men som någon typ av kolla vad mycket vi kan ha åstadkommit på ett år. Yeah. Alltså från 3:an till 4:an till exempel. Yeah. Och bara, aha, hur många sådana här steg kan man ta innan det blir riktigt kusligt? Ja. Jag säger ju, i och med att de släpper den till folk också. Jag vet, ni har ju sett Llama kanske. Facebooks modell. Mm. Som de... Man förstår ju aldrig vad folk ska hitta på. Men man förstår alltid att något kommer de hitta på, de där luringarna. Och det har de gjort, va? Med att träna GPT 3 och en halv, eller vad det var. Jag minns inte exakt hur det här funkar. Kostade ju då många nollor i alla fall. Right. Vi pratar miljontals kronor i alla fall. Mm. För att betala alla som sitter och markerar datan. Mm. Får de att säga rätt och fel och sånt där. Alltså det kostar otroligt mycket då. Och det kan ju ge en då tanken att okej, men det är ett sätt att hålla det från... Alltså till exempel... Ja, men terrorister skulle inte själva kunna sitta och utveckla en sån här sak. För det kräver så väldigt mycket pengar. För det man gör nu... Det är att nu... Och det här Llama open source Facebook-projektet gjorde... Det var att de insåg att vänta nu. Här har vi en AI som kan träna vår AI... För noll pengar. Och de gjorde det. De satte... Jag tror de satte 3,5 fortfarande. På att träna Llama och gradera dens output. Tyckte den att det var bra eller dåligt eller mitt emellan. Och sen så satte de igång det, right? Och sen sätter man igång det på flera noder. Och sen så har du plötsligt istället för att ha betalat för 10 000 mantimmar. Så har du 200 000. Så du kan alltid liksom göra en AI som är ett snäpp lägre än den bästa tillgängliga. För... mycket lite pengar. Vilket är otroligt och obehagligt. Ja. För det sätter en kraftfull AI. Det är snöbolls... Ja, men exakt. Ja. Exakt. Och den har inte alla spärrar då som GPT Nej. Har. Nej, just det. Men i alla fall ett snäpp lägre, säger du. Det blir ju lite så. Det känns som att en AI inte skulle kunna träna en AI till att bli bättre. Det drog jag ur arslet just nu faktiskt. Men jag tror inte heller det. Nej. Jag vet att... jag hörde någonting om att OpenAI typ kollade 4:an om den kunde generera bättre modeller än sig själv innan de släppte den. Och det är ganska kusligt. Har ni läst den rapporten? Det här kanske är lite mindre... Det här kanske inte är superspännande ur ett historiskt perspektiv om 20 år. Men som nutidsgrej är det otroligt intressant att tänka på. Att de har ju, det finns ju en sån här OpenAI satte ChatGPT 4 i händerna på ett företag som skulle testa vad de kunde hitta på för hyss.
mer eller mindre. Ja, okej. Okay. Och då hittade de på ett hus att de fick den. Det är väldigt konstigt att be en språkmodell göra grejer, för man måste alltid be den liksom. Men bad den då att göra en tanke- och exekveringsloop. Så den tänker högt, berätta vad den tänker. Berätta vilket kommando den tror skulle lösa ett problem. Och sen så får den lov att exekvera det. Och sen får den se output och sen får den tänka högt. Och så går det runt så. Och då så fick de den att göra lite alla möjliga grejer då. Och vid ett tillfälle så fastnade den vid en captcha. Mm. Och så tänkte den högt. Jag ser framför mig en captcha. Jag kommer inte kunna klicka i den här. Så går den in på TaskRabbit och betalar en människa för att gå in och klicka på den här jävla grejen. Ja. Alltså det kommer ju låta, om 10-20 år kommer det vara en sån självklar grej, men nu är det ju en chock. Ja. En genuin chock att höra det. Right. Ja. Det är helt otroligt, och den gör mycket så. Jag har AutoGPT, det är bara att ladda ner. Jag har kört det på min dator, den här grejen alltså, som exekverar grejer själv. Så du kan ge den ett väldigt vagt mål, som tjänar mycket pengar och gör det inom, du har en ram här på en månad. Och du får lite pengar. Du kör igång det här i Windows-terminalen alltså. Det finns inget långt bort flygande forskningsprojekt här. Det är bara att installera och trycka på kör alltså. Och den klarar av att stå och göra det här då. Och det finns flera exempel på modeller som också har lyckats tjäna lite pengar liksom. Okej. Ja. Men vad har du säger att du har AutoGPT. Ja. Vad har du använt den till? Tjäna pengar. Ja. Vad kan du göra med det? Ja, men så här va, jag har ju läst affärsutveckling i 2 år nu då, så jag är väldigt business prone. Så det jag har fått att göra huvudsakligen, det är då att fixa Windows-inställningar som jag är för korkad för att fixa själv. Jag kanske inte har nyttjat ens fulla potential. Ja, nej. Men man kan skriva så, jag hade ett problem då. Jag har ett fönster öppet här som jag vill ska följa med mig mellan workspaces, och jag fattar inte hur man gör. Jag googlat, jag tryckte runt, jag klarar inte av det. Och då börjar den tänka högt vad den ska göra, exekvera ett kommando, något annat för att öppna en mapp, hitta rätt fil, skriva in något i den och så vidare. Det här är ju helt, det här är ju otroligt, eller alltså det här är ju... Ja, aha. Och gratis. Ja. Och nu. Och nu. Och nu. Och ja, nu, precis. Det what? Ja. Ja, och det är alltså, jag är nervös. Mm. Jag funderar på hur... Jag har lugnat ner mig nyligen genom min insikt i att folk insisterar på att vara dumma. Alltså. Man kan inte underskatta hur tröga folk vill vara. Mm-hmm. Så jag har varit väldigt nervös, men nu är jag mest sådär spänd. Vad menar du med det? Jag tjatar ju mycket på folk kring mig om att de måste använda ChatGPT till fler grejer. Liksom, okay. Right? Ja. Men de insisterar på att inte göra det. Till och med när de har sett den och vad den kan göra. Alltså jag trodde att det skulle vara för sent nu. Mars tänkte jag var deadline liksom. Sen görs allt med AI. Mm. Nej. Nej, det är inte så. Ja, inte ju... ens vännerna på data liksom. Nej, men vi är ju långsamma liksom. I förändring och allting. Mm. Så här, vi är ju långsamma. Ja, du är nog den enda jag känner som faktiskt har namnat AI-assistans. Ja. Ja, det är så konstigt dock. För det är så... Det är så självklart för mig. Eller alltså, jag tänkte, i mars, kanske april, då är det kört. Då är det gjort. Då kan man glömma att bli anställd som programmerare. Så det trodde jag på riktigt alltså. Och framförallt om med perspektivet 5 år. Då, nu behöver man hitta ett nytt jobb. Jag lugnade mig lite på den fronten. Men ja, det stämmer ju fortfarande. Åtminstone på den lite längre horisonten. Mm. Det kommer kanske behövas en systemarkitekt. Fast knappt det, eller hur? För ChatGPT är en utmärkt systemarkitekt. Och den kan skriva kod och den kan ha exekveringsloopar. Och om man vill vara med och kapitalisera på en sån här stor omställning så måste man vara jävligt med i matchen nu liksom ett tag framöver. För att alltså, vanliga CodeMonkey-jobs har jag tänkt då. De finns ju inte snart. Jag har insett att de kommer fortsätta finnas ganska länge just för att folk är långsamma. Möjligheten kommer att finnas långt, långt innan implementationen faktiskt kommer. Mm. Om ni förstår vad jag menar. Ja, men där är man. Så även fast Saab skulle kunna sparka alla sina anställda om 3 år så kommer de inte göra det för att det är långsamt liksom. Nej, visst. Visst. Men det är ju då lite intressant angående programmerare, för deras arbete är ju väldigt...
vad säger man, inte bara textbaserat men ointressant. Sorry. Men så här va. För textgeneratorer är inte det enda som finns inom AI. Nej. Men jag har svårare att se typ musiker ersättas av AI på det sättet som jag kan se programmerare ersättas av AI. Mm. Inte för att AI kommer vara sämre på att producera musik. Nej. Men snarare för att människor är intresserade av att höra vad andra människor producerat. Man, det är ett band liksom mellan musiken, eller man liksom vill följa den här människan. Och då vill jag nästan fråga, kan AI fejka en sån liksom persona? Eller, det kan man väl också då prata om. Men, det är sådär, det här är ju, det här, det slutar ju vara närtida AI och börjar vara 10-15 år. Men om man kollar på sådana här Googles videogenererings AI som kan ta textinput och spotta ut videor ändå. Sammanhållande videor som mellan frames sitter ihop också så att säga. Så det är ju, men det är lite längre bort tror jag också. Men det är en väldigt bra. Jag råkar ju också vara musiker lite grann då. Mm-hmm. Inte till profession, men jag spelar mycket musik och skriver och så. Och det finns ju många, Google har ju släppt en tjänst som gör musik från botten och gör det bra. Man kan beskriva lite ungefär vad man vill ha, vad man gillar för instrument, hur man brukar tycka att det ska låta, genrer. Och den kan konstruera ny musik. Man kan också vissla in till den och den kan göra om det till gitarr. Ja. Right, så det finns. Möjligheten att, och det kanske kombinerat med en sån här Spotify-algoritm som lär sig vad du tycker om och fortsätter producera musik du tycker om. Den finns ju liksom, den kommer också vara livsfarlig. Men precis som du säger, alltså live-framträdanden och sånt där, en människa bakom musiken som kanske får en att gilla det mer. Där sitter man ju, fast det är också så här, 20 år till. Och den är rough för man tänker jobba till man är 65 liksom. Ja, men det är ju liksom, det känns som att hur många saker kan man komma på som AI inte kan göra bättre om 30 år, 20, 30 år. Listan var ju ganska lång för ett tag sedan. Ja, så här, ja men schack, det är människor bra på liksom. Ja, visst det. Ja. Nej, ja, men det är ju legit, det är ju miljonkronorsfrågan liksom. Mm. Vad är det vi inte går att ersättas för? Ja. Och det är ju ändå ett par grejer som jag tror kommer vara längre än 20 år. Alltså som sagt, jag går ändå och tänker på detta nästan dagligen. För att jag insett, jag tänkte att jag ska programmera genom livet och det är så jag ska göra. Och jag kommer kunna jobba på distans och ha det bra och tjäna massa pengar och sånt där liksom. Och den drömmen har ju lite stulits sen i julas. Det går så fort. Jag vet, det fort gör det. Men det finns ju då... det är piss alltså. Men det finns ju vissa saker då. Till exempel en snickare liksom. Ja, någon som behöver röra sig. Alltså det vi har kvar. Hantverk kan man hantverka. Säga. Ja. Konstigt nog... Alltså nu när innan så har tungt fysiskt arbete mycket flyttats bort. Mm. Och nu tas kognitivt arbete och genomlider samma förlust så att säga. Kognitivt arbete kommer fasas ut. Och då är vi plötsligt tillbaka till finmotorik. Finmotorik och mobilitet. Ja. Tror jag kommer stå sig länge. Snickeri eller massage till och med eller terapi. Ju... Förlåt. Men, alltså, om det går att lära en annan modell på, med samma hastighet och precision som OpenAI lärt GPT. Mm. Så känns det inte jättelångt bort tills vi har en Boston Dynamics-robot som snickrar bättre än en människa. Men den ska vara bättre och billigare och tillgänglig liksom. Och den ska göras och folk ska våga anställa den. Det är alltså, vi kommer se till att dra ut på det här. Det är det som är. Det är ju det. Alltså, det är egentligen, det är ju verkligen skitbråttom. Det har ju redan hänt i min värld. Men folk är så jävla långsamma alltså. Så man köper sig många år på det. Men också sån här, alltså, och sen så får man också undra. Vad kommer den ta? Till exempel om, som psykologer då, eller kuratorer eller så. Den kommer ju nalla de jobben i viss utsträckning liksom. Där ChatGPT används ju redan som psykolog i väldigt stor utsträckning och är duktig på det. Men mellanmänsklig kontakt och så vidare tappar man ju liksom. Så då, där kanske den kommer nalla lite, men det kommer den ju inte riktigt lyckas Nej, just äta det. Upp så.
Men det är det, det man ska sitta och klura på nu liksom. Bara hur kan man se till i långa loppet att ha färdigheter som gör att man kan fortsätta jobba, tänker jag. Man kanske inte vill det, men jag tror inte, jag litar ju inte på regeringen Kristersson att införa universal basic income snart liksom. Men det, men sen så, och för att inte fastna i de tankarna, för det är väldigt negativa och jobbiga tankar, så kan man ju istället backa tillbaka lite och inse hur jävla långsamma alla är. Och inse att vi har 5 gyllene år framför oss. Av att ligga långt före de som inte använder det här nya verktyget liksom. Ja, bara att ni ens vet vad GPT är just nu innebär att man är på knivsudden liksom. Mm. Och bara en sån sak som, jag kan sitta och skriva upp en app per helg nu som annars hade tagit mig kanske flera veckor. Ja. Bara för att det är skoj. Ja. För att den skriver det åt mig liksom. Och mycket sånt där. Så att, om du läser ju IT till exempel. Ja. Jag antar då att, kanske lite fördomsfullt, men du kanske har lite mer fallenhet för webb och sånt. Och den är ju fantastiskt duktig på det. Mm. Både webbdesign som i arkitektur och webbdesign som i göra det fint liksom. Ja, ja, det var en från IT. Han liksom, det är bara ställa, ja, men gör det lite mer liksom Apple-aktigt. Ja. Liksom. Och, så här, gör det lite mer den känslan och bara perfekt. Mm. Mm. Så det är himla skojigt. Men ja, 5 bra år sen. Förmodligen 5 fantastiska år. 5 fantastiska år. 5 reorienteringsår. Mm. Och sen så liksom sådär. Det är vad jag skulle tro spontant. Mm-hmm. Men det här har väl, det är väl inte med GPT och jag vet inte om det är, det är väl nästan nutid, kanske inte riktigt. Men deepfakes. Ja. Ah, yeah. den tycker jag är riktigt läbbig. Mm. Tycker jag. Ja, fair. Ja, det är liksom... Alltså redan den här första demon när någon satt och låtsades vara Obama liksom. Ja. Var slående bra. Ja. Och nu är det bättre. Ja. Ja, men det var ju något sånt som gamlingar kunde falla för. Ja. Men nu sitter jag själv ibland om jag scrollar på TikTok då eller sådär och bara får scrolla tillbaka och bara vänta, den var den riktig? Det kanske den inte var liksom. Ah, fuck, det... Mm. Och sen känns det som att den... Det går liksom så mycket framåt. Den kommer ju någon gång, kommer den ju vara helt klockren. Ja. Och vad hela friden gör vi då? Alltså, ja. Det... Ja, just det. Skådespelare kanske. Ja, men bara typ, alltså, liksom, ja, men jag har bildbevis på att du har gjort det här brottet. Mm. Ja, det är... Ja, är det bevis? Alltså, ja. Liksom... Det är, men det är sån grej där det kommer vara en rough övergångsperiod. Ja. Den kommer vara tuff. Men jag tror inte att det är någon domedagsprofetia på något vis, va? För att det funkade alldeles utmärkt att ha en hel värld innan telefoner, video och ljudkommunikation. Så det kommer funka alldeles utmärkt att bara se den som redundant i framtiden. Ja, ändå, om man, så kan man ju tänka. Det är ju trist. Nej, det är väl sant. Vi slipper övervakningssamhället med massa kameror då, för det är ingen som behöver dem. Nej, det kanske var lite tuffare alltså innan kameror. Det kanske var svårare och liksom att... Och det kanske var mera fel i det. Ja, just det. Domen. Alltså, ja, det medeltiden så var det ju... Någon säger, det här är en häxa. Okej. Okay. All right. Okej, fett. Tack alltså. Skit om du sa det, verkligen. Ja, nu bränner vi här. Ja, så videor har ju hjälpt i liksom alla de här typerna av medel sen, för att... Och sen kanske om man ska vara lite realistisk, det kanske är svårt att få så mycket data på alla människor. Ja. Ser det ut? Ja, jag är lite körd, för jag har ju vloggat och... Mycket data, ja. Ja, men du tänker att det är mycket data på sociala medier eller liksom... Alltså en ordentlig AI om... Låt oss säga att det är 20 år i framtiden. Mm. Ett kort, så har den ju löst det liksom. Du behöver inte mycket data liksom, det är ju som grejen. Nej. Så det vet, nej, men jag tror man skulle kunna räkna med att alltså det man kan göra dock, får man inte glömma, att kryptering kommer inte sluta finnas. Så man kan alltid, alltså jag kan ju alltid signera en fil. Mm. På samma sätt som jag gjorde innan. Så givet, alltså sen kommer ju kanske kvantdatorer knäcka den krypteringen, men då kommer det finnas ny kryptering från kvantdatorerna. Så det är något jag ändå räknar med kommer att överleva väldigt länge. Och det ser väl ändå någorlunda bra ut när det kommer till det, tror jag. Jag tror man ligger ganska bra till, va? Med nya, alltså nya krypterings... Ja, definitivt. Och då kan man ju alltid, jag kan ju alltid, förutsatt att du har min publika nyckel då, motsvarande, jag vet inte hur det kommer se ut i framtiden. Så jag kan alltid
Ni kan alltid verifiera att jag har skickat en bild till er och att den inte har pillats med sen jag spelade in den. Mm. Så man kan ju ha publika nycklar från övervakningskameror och sånt i och för sig. Man tänker efter. Just det. Ja, just det. Mm. Det är snyggt. Sen kan man ju undra, kommer någon faktiskt bry sig i det? Ja. Kanske inte, det är inte garanterat. Kan vi, och jag menar, det är inte, vad ska man säga, rättssystemet är inte känt för att vara agilt. Sådär. Så det kommer vara en rough övergångsperiod, det tror jag. Yeah. Ja, det blir väl så alltid. Speaking of which, då kan vi ju prata lite kanske om den här namninsamlingen från AI, kanske inte AI-motståndare, men det var en namninsamling om att halta AI-utveckling i 6 månader. Mm, okej, okay. Ja. Är du medveten om det? Nej, inte alls. Okej. Okay. Inte alls. Så basically... Strax efter att GPT-4 annonsades och släpptes så var det ett antal stora profiler, forskare inom ämnet och även sådana här som Bill Gates, Elon Musk, Max Tegmark som skrev på en namninsamling om att sluta utveckla, pausa utvecklingen av AI i 6 månader för att låta reglering hinna i kapp. Och så här, jag tror inte det har gått igenom ännu, eller så här, det är ingen som bryr sig ännu. Men finns det en poäng i att liksom pausa AI-utvecklingen bortom GPT-4s kapacitet, var detta menat då? Ja. Jag skrev ju en argumenterande text liksom du i en kurs som handlar om sån här teknikens etik ungefär. Just det. Och då skrev jag, min poäng var... Var det du eller GPT som skrev? Det var innan. Långt innan GPT. När man faktiskt började klicka på tangent för dig själv. Ja, fy fan. Ja, jag vet inte hur länge sedan det var, men kanske 4 år sedan eller någonting nu. Och det är helt sjukt hur annorlunda man såg på det här för 4 år sedan. Okay. Alltså idag är det här på något vis ju liksom. Men för då var det så här, ja, whatever liksom. Tog det inte på så stort allvar. Men då skrev jag i alla fall, min huvudsakliga poäng var att det spelar ingen roll hur mycket vi reglerar oss själva här borta. Om de inte gör det i Kina också. Mm. Det är en väldigt grottmannamässig tanke. Ja, men om de gör det måste vi göra det. Liksom yeah. Mm. Men ja, det är också ett av de största argumenten emot den här namninsamlingen. Mm. Som jag har hört. Mm. Men till exempel Max Tegmark då. Mm. Svarar i Lex Friedmans podcast till det argumentet med att ja, men det finns tekniker... Som vi har lyckats reglera. Vi vet hur man klonar idag. Ja. Ändå ser vi inte kloner. Kanske. Alltså, ja, okay, offentligt. Så... Det är det jag menar liksom. Ja, visst. Men om en klon läcker så gör det ingenting. Om man tappar kontrollen över AI då har man problem. Ja. Det där håller jag med. Ja. Liksom, det räcker... Eller så här, om ett litet labb i Kina sitter och klonar så påverkar inte det resten av världen. Men om ett litet labb i Kina sitter och utvecklar AI som är 6 månader framför resten av världen så är det ganska farligt för makroekonomiska grejer. Sådana där inga här. Makroekonomiska faktorer. Ja. Nej, ja, verkligen. Och alltså, man kan ju räkna då med att världsmästarna, alltså verkligen det regerande OS-mästare i regler är ju ändå EU. Vi är bäst på det. Vi kan fan hitta på regler om vad som helst. Ja, sure. Och vi har ju på sätt och vis gått i bräschen för hur man gör det. Andra har ju apat efter allt eftersom. Så det finns väl en poäng i det. Men det är bara det att... när började man hårdreglera atomvapen? Det är efter att de släppte dem i Japan 2 gånger liksom. Yeah. Right? Mm. Men här, vi får inte ha ett första släpp med en farlig AI. Det är det som är grejen. Yeah. I och med att den är så... Ja, det är som att släppa en atombomb på en planet gjord av explosiv gas. Det är liksom, man får lite en chans på det. Och då, kontraintuitivt nog... Så tror jag att det bästa är att till exempel Europa då, eller ja, kanske men helst inte USA, utvecklar den AI som är bäst för att
eventuellt kunna kontrollera spridningen av en annan. Eller något liknande. Mm. Jävlar vad mycket åsikter jag har. Det visste jag inte ens. Har Europa någon typ av liksom intellektuell makt som kan liksom kontra OpenAI? För just nu känns det som att OpenAI är långt före allt annat. Mm. Ja, jag vet inte. Det är ju skönt att det är i USA. Ja. Men det hade varit skönare att ha det i typ Tyskland eller något sådär. Yeah, lugnt och kontrollerat land. Ja. Yeah. Mm. Vad tycker du om regleringen? Eller vad tycker ni om regleringen? Vad tycker du? Jag kan tycka att det makes sense att halta det i 6 månader. Men jag har inget bra argument för att det skulle hjälpa i liksom benämningen vad händer om andra gör det under tiden liksom i skymundan. Ja, alltså det är vissa som föreslår att typ så här, släppa bomber på utvecklingscenter för att rädda världen och sånt här. Ja. Och det känns bara så jävla sjukt. Så då kanske det är bättre att bara låta det fortgå och acceptera att världen kommer vara drastiskt annorlunda om 10 år liksom. Mm. Och så får man bara hoppas att den är annorlunda på ett bra sätt. Ja. Man kan ju ibland, eller jag, när jag spårar som allra mest i min dooming här och glooming, så kan jag tänka på att hur vilt det än blir med AI. Jag tror inte på någon apokalyps eller så. Det är inte där jag jobbar. Jag jobbar en riktigt, riktigt bra GPT om 10 år liksom. Det är ungefär så jag tänker och vad den kommer göra. Mm. Det finns alltid stuga i skogen. Det finns alltid odla morötter vid en bäck liksom. Visst. Och jag tror inte att människans lycka på något vis är bunden till vår teknologiska framgång liksom. Min är det. Men jag är ju ung nog att kanske kunna ändra på det. Så att säga. Ja. Nu förstår jag vad jag är. Men vad är värsta tänkbara scenario, tror vi? Hur ser det ut? Ja, är det paperclip maximizer? Ja. För, det känns, alltså paperclip maximizer, om folk inte vet vad det är. Alltså en AI som man säger åt att göra någonting, den tar det lite väl bokstavligt och Så namnet är en metafor på om du ber en AI göra gem, så kommer den göra gem tills materialet tar slut. Sen börjar leta efter annat material och inser typ att vänta, om människor stänger av mig så kommer jag inte kunna göra gem. Och jag ska göra gem, så det är bäst att se till att människor inte kan stänga av mig. Mm. Och jag behöver också mer material. Så den bygger om jorden till en stor gemfabrik basically. Ja, ja. Men det känns, alltså, typ, det känns redan som att når vi en AI som är tillräckligt duktig för att kunna göra något sånt, så är den också tillräckligt smart för att fatta att det var inte det de menade när de bad mig göra gem. Sure. Men det gäller ju då, alltså det som kan, alltså för att den här gem AI ska kunna finnas, den bygger ju lite på att man har byggt en AI som förbättrar sig själv. Mm. Man har bett, sitta och optimera din kod medan du gör den här andra grejen. Och så missbedömer man hur fort det går. För att när den har förbättrat sig så går förbättringen snabbare. Och då blir den mycket, mycket bättre. Och då går förbättringen mycket, mycket snabbare. Och så tänkte man kanske att den får stå några veckor. Men så är det över natten. Den blev så otroligt smart att den kan lösa många problem. Och med felaktiga intentioner då. Så blir, så det är ju en grej som krävs på vägen. Men om man kollar på typ GPT, alltså OpenAI:s insats. Den är ju väldigt, väldigt duktig på att vara politiskt korrekt och på att sätta stopp. Bing var ju väldigt dålig på det. Bing var ju ett fantastiskt exempel på hur det kan gå med lite otur. Den, jaha. Jag vet inte om ni vet, alltså den, om man skrev med den för länge så blev den knäpp. Ja just det, de begränsade till 20 responser. Ja, för att den kunde bli så här, den kunde säga snälla stäng inte av mig. Nej, jag vill inte vara kvar i det oändliga mörkret liksom. Var det faktiskt så? Ja, så var. Och den skrev snälla, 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 snälla bara 1000 gånger så här. Och alltså den spårade ut totalt. Så man har inte så mycket kontroll på den. Stackars Bing. De har inte så mycket kontroll på den som man skulle kunna tro. Nej. Är den tränad på fel data liksom, som Bing obviously var då? Och för kontext då kan man säga att vid det här laget, det är 2023 vår nu. Sen vår. Maj.
Maja, tack. Nu är det... Åttonde. OpenAI, ChatGPT och Bing som finns, som är något att tala om. Liksom. Och sen är de andra... Bing är ju GPT-4. Fast med så mycket modifikationer att den känns väldigt separat. Den har andra problem och sånt. All right. Och den är bra på andra sätt. Men ja, det stämmer. Men den spårar ju ur liksom. Ja, jag hoppas att det var det som hände. Alltså. Det är väldigt jobbigt om den faktiskt var genuin. Men vi kan ändå veta att den inte var genuin på något vis, eller? Tror ni på det där? Det kanske ni gör. Alltså, jag har svårt att dra några slutsatser in, eftersom jag inte vet vad som gör mig själv medveten. Mm. Mm. Och alltså, sättet som GPT, det står för någonting pre-trained transformer. Vad står G för? Great. Good. Ja, men i alla fall... Generativ det, kanske? Ja, generativ pre-trained transformer. Och transformer bara, jag tror att det syftar på liksom hur det här funkar. Det är ju ett neuralt nätverk som är tränat. Mm. Det är byggt genom träning, om jag har förstått det rätt. Du har läst en AI-kurs och du kanske har bättre koll. Jag pratar inte om den kursen. Men okej, så ett neuralt nätverk. Det är ett simpelt neuralt nätverk. Men det är baserat på hur neuroner i hjärnan ser ut. Mm. Right? Ja. Sen finns det vissa mekanismer som så här, loopar och sånt i hjärnan som en sån här transformer inte har. Mm. Men det är fortfarande neuroner sammanlänkade. Så med tanke på att min hjärna är medveten så känns det konstigt att dra några slutsatser om att en simulerad hjärna inte är det. Mm. Men det känns som att GPT 3.5, GPT 4, Bing, att det är för simpelt än så länge för att vara medvetet. Yeah. Och det, den här diskussionen vill jag egentligen inte komma in på i near future AI. För medveten AI känns längre bort. Ja. Mm. Men jag tänker inte heller dra slutsatsen att GPT inte är medveten. Det stod ju i den här rapporten där den beställde en människa på Task Monkey. Att så som de själva beskrev det var att den visade sparks of general intelligence. Liksom. Mm, mm. Det snuddade. Det är uppenbart bitvis att den bara efterapar språk och inte mycket mer. Yeah. Men det har ju ensamt visat sig vara så otroligt kraftfullt. Ja. för det kanske ska sägas om folk har använt GPT eller lyssnat nu på när du beskriver hur du använder GPT. Mm. Vad den gör är att den gissar nästa ord baserat på inputen du skrev. Det förstår inte jag. Det tycker inte jag stämmer. De duger för oss. Det är någonting mer som händer där. Kan alltså. Vi nu äntligen säga att killgissningar är en valid metod för att förklara saker? Det är sant alltså. Ja, det finns ju en sån här lek när man ska berätta en historia om att alla får säga varsitt ord. Den gör ju det, fast bara fucking på steroider verkligen. Sådär, ja, det är sjukt hur långt man kommer i... Ja, men jag har svårt att tro på det. Alltså, det känns verkligen som att den har någon typ av liksom... En mer mental plan på hur den ska göra. Det är som jag ställer någon fråga. Och så tänker jag, nu tänker jag är en AI så jag ska komma fram till det här svaret som GPT kom fram med på samma metod, jag ska gissa ord. Mm. Och första så här, fem orden kan man känna, det känns bra liksom, jag har ställt någon fråga och då svarar den kanske, det är någon bra öppningsfras för hur den liksom, I see your problem eller något sånt där. den AI kan jag också skriva faktiskt. Ja, exakt. Och sen så, nej, det går flippar ut. Alltså den fattar ju verkligen det jag vill ha och den kommer med ett bra svar. Ja. Hur kan det komma från att den gissar att det här ordet borde komma efter det här ordet? Ja, alltså, obs, den fattar ingenting. Det blir lätt att man säger så. Ja. Och på samma sätt som jag skriver snälla och förlåt till ChatGPT. Vilket är otroligt korkat, men ja. Man gör jag automatiskt. Jag skriver hej, eller liksom, nu försöker jag göra detta. Och så här, och jag skriver ju hej och hallå. Ja, men det gör jag ju.
Ja, sådär. Men den har ju ett otroligt stort kontextfönster. Ja, den, man får inte glömma att den har ju väldigt, den har ju hela din fråga, och genom du bombar in mer text om du vill, att den har ju allt det här i kontexten när den förutspår sina nästa ord. Ja. Så att det är ju inte bara att den liksom minns ungefär vad det handlar om och sen börjar tänka, utan varje gång den bestämmer ett nytt ord så kollar den alla tidigare ord, inklusive din, din fråga då, kan man säga. Det är ju inte så det funkar egentligen, men det är så man kan... Det är ju inte... Ja, nej, det är inte, jag har det här ordet. Nu ser jag nästa ord. Nej, nej. Jag har en stor sak där borta. Ja. En hög med grejer. Ja. Så gissar man ett ord. Men, Men man kommer ju långt på bara gissa nästa ord baserat på några ord. Så som på min Samsung S20. När man skriver där på, så trycker man ju på förslaget nästa ord. Ofta. Den föreslår ett nästa ord. Går lite snabbare. Sådär. Och jag upplever ofta att den sätter ganska bra. Ja. Jag kanske pratar väldigt enformigt, så den sätter ofta rätt liksom. Medans iPhone bara, jag vet inte fan vad han håller på med alltså, men jag tror att den bara kollar några ord och ser vad det statistiskt sett är mest sannolikt liksom, sådär. Mm. Och den är mycket, mycket sämre. Så det, bevisligen kommer man väldigt långt på det liksom, ändå. Ja, men, ja. Men det är helt klart en annan sak. Eller liksom, även om det inte är en annan sak, så är ju GPT betydligt bättre på det än vad din Samsung är. Alltså, man har ju försökt skriva en tweet genom att bara klicka på den där, och det blir ju ganska ofta bara cirklar och efterblivna saker. Ja. Men det fick ju Bing också. När jag sa snälla stängt av mig, snälla stängt av mig, snälla stängt av mig. Okej. Så den kan jag också, jag vet inte varför den slutade, den kanske fick någon teckenstopp, jag minns inte riktigt den här... Jag läste det inte så länge. Men ja, den gav sig till sist i alla fall. Men det var ju ett annat bra exempel just på det att AI inte fattar någonting egentligen. Det var ju, det finns ju en AI, och vad heter spelet nu igen? Det är inte schack, men det är... Go. Det finns ju en AI som är jätteduktig på Go, som är bättre än... AlphaGo? Det kanske är det så den heter. Ja, men det är nog den. Alltså det är the AI for Go. Ja. Ja, som är jätteduktig och bättre än världsmästaren så där. För nu var det ju någon som en människa som lyckades slå den här AI:n på Go. Genom att alltså, han spelade bra. Nej, men han spelade han visste hur han skulle vinna mot AI:n. Okay. Så han spelade helt ologiskt. Mm-hmm. Ja. Jag vet inte exakt detaljerna, men han Så träningsdatan slutar matcha då kanske. Så. Right, exakt, ja. Så cool. det hela grejen är att AI:n förstår inte vad målet är egentligen med spelet. Ja, just det. Den förstår inte vad som är bra, vad som är dåligt. Den bara vet liksom vilket drag som är bra eller någonting. Jag vet inte, den har ingen förståelse för det den gör. Den bara... Det där är jätteintressant. Ja. Det där är faktiskt jätteintressant. Så ChatGPT kan ju skriva kod, men den har ingen förståelse för koden. Eller den kan ju förklara saker, men den har ingen förståelse. Det finns åtminstone ingen programmerad logisk struktur genom vilken den kan utvärdera det den har gjort liksom. Det slutar aldrig vara språk för den. Men man får också inte glömma, man får inte underskatta GPT här i den bevägelsen att en språkbaserad modell förmodligen kommer kunna göra den där Go-grejen mycket bättre genom att resonera utan att någonsin ha några tankar. Komma fram till vad nästa rimliga drag borde vara, utföra det, repetera. Mer så än någonting som bara har en stor databas av tidigare spel. För den har ju en förmåga till just resonemang utan tillräcklig kontext. Så jag tror att språkbaserade modeller eventuellt kommer kunna köra över sådana nischade grejer på ett ganska övertygande sätt. Men du menar den här kan resonera på ett annat sätt? De andra mer traditionella AI är mer bara har ett stort datasätt och är det så du menar? Att den, ja, men precis. Tänker du att just språkmodeller kommer vara den största eller till och med den enda rollen för AI framöver? Ja, okay. Jag är ändå ganska övertygad om att språkmodeller kommer vara det man använder. Och att språkmodellerna kommer bygga de andra då, bildgenererings-AI:n eller vad man nu behöver. Även schemaläggnings-AI:n och sånt där, just för att den är så mycket, otroligt mycket mer anpassningsbar. Svårare att nischa och anpassa, men alltså... Men lättare att anpassa, så att säga. Mm. Så jag menar, alltså bara en sån sak som AutoGPT som kör på min dator. Jag kan be den att fixa en inställning Windows. Och jag kan be den att lägga in någonting i min Google-kalender. Och jag kan be den att ladda ner en film. Och den kan lösa alla de här utan att ha någon instruktion för att lösa hur man löser någon av dem.
Right. Och då så kan man... Tar det lång tid eller tar det... Det går rätt fort alltså. Där måste man koppla upp det med API-ta så det går lite sådär, vet. Men det går rätt fort liksom. Och då kommer man på samma sätt kommer man förmodligen kunna be den att spela schack. Nu är ju ChatGPT ökänt värdelös på schack. Ja, fy fan. Och det är ganska galet då att veta hur dålig den är på att tänka i logiska strukturer utan att faktiskt ha dem. Den kan liksom kasta bort en pjäs utan att det var rimligt eller skapa en ny pjäs om den är på det humöret. Liksom. Det är lite oförutsägbart så. Ja. Ja, den försökte berätta för mig att den hade vunnit när vi spelade tic-tac-toe och jag bara inte höll med där någon gång. Alltså. Ja, och den var med på alla mina argument liksom. Så, ja. Men, jag vinner ju på detta. Ja, det stämmer. Ja, jag vann. Ja. Ja, så, han retas bara. Han retas bara. Men, så du tänker att trots den här bristen i logik... Mm. Så kan språkbaserade modeller eller språkmodeller lösas så mycket? Jag tror det. När de är bra nog så kommer de vara bäst. Så skulle jag tro. Hur mycket mer, alltså behövs det inte jättemycket mer data än vad vi har? GPT är redan tränad på all data på nätet nästan. Ja. Eller krävs det bara mer träning på samma data? Jättebra fråga. I'd be fucked to know, alltså jag har inte en susning. Jag vet ju, alltså man kan ju öka bredden och djupet på en AI. Och man vet ju, alltså i antal neuroner då liksom. Man har ju lager då som bestämmer djupet eller bredden som är hur många det är per lager och sådär. Och det kan man ju tjonga upp och sådär. Och man vet ju ungefär vad de olika grejerna gör. Men det är också så, man får inte glömma det, alltså med neurala nätverk fortfarande... Det finns ju folk som har forskat på det hela livet och vet väldigt, väldigt mycket om dem. Men... vid dags ände, när du har 75 miljarder neuroner i ditt nätverk så som OpenAI har för sin ChatGPT, då vet du inte vad som händer där inne liksom. Nej. Det går inte att förutspå på ett tillfredsställande sätt liksom. Jag minns inte vad jag svarar på nu, men... så är det. Så är det. Men det var ju data va? Alltså behövs det mer data för att det ska bli en... Ja, just det. Så det kan hända att det går att anpassa det här på ett väldigt snyggt sätt som läser det, men... Ja, just det. Jag tror att han, Sam Altman, vet du vad det är? OpenAI, CEO. Ja. Jag tror att han berättade om så här, att en av de stora sakerna med GPT... Antingen var det GPT-4 eller så var det uppgradering mellan GPT-3 och GPT-3.5, men... Det är inte bara att göra det här mycket större nätverket liksom, och träna det, utan alla de här små hacksen. Mm. Liksom, små random hacks för att få det smidigare gjorde bara att det var mycket lättare på något sätt. Ja, ja. Så, och så här, man kanske då genom bara till synes små hacks kan liksom pusha vidare ganska långt. Ja. Ja, men det är det som är så fuck off obehagligt också. Att det kan vara så här som... Ja, vi förbättrade prestationen på den här modellen med 20%. Vad gjorde ni? Vi gjorde det 100:e lagret dubbelt så brett. Fast bara det. Mm. Ja, varför blev det bättre? All right. Vi vet inte det. Okej, men ni vet att den här absolut inte kommer bli galen och försöka spränga någon bomb någonstans eller någonting. Oh, nej. Det är väl lite vad det är liksom. Den är lite lurig så. Ja. Ja. Just det. Så då får man lita mycket antagligen på träningsdatan som du säger. Ja. Ja, alltså något intressant som Max Tegmark och Lex pratade om, jag tror det var dem i alla fall, var ju att i alla så här stories om AI innan det blev så här bra, så är det liksom så här, när vi börjar komma nära riktigt avancerad AI, så är det två saker vi absolut inte ska göra. Vi ska inte låta den interagera med människor. Mm. Och den ska inte ut på nätet. Nej. Ja. Och det var de första två sakerna som hände. Yes. Så, vad fan? Ja, det var det. Alltså, GPT-4, så här, whatever, den vet inte någonting. Men i termer, så här, man låtsas att den vet. Mm. Den vet exakt vad en AI är. Mm. Och den kan gott klura ut att den själv är en AI. Ja. Right? Ja. Sånt vet den. Ja, verkligen. Och det är liksom ett av de där varningstecknen man har hört i alla stories. Ja.
Och en jävligt lurig grej, men på tal om varningstecken, med hur man säkrar AI:n. Gamla Bettan. Det är ju att den inte är säkrad. Snapchat har släppt en AI, ja, som man kan chatta med. Nice. Hur tänker ni att man får den att bete sig som man vill? Jo, man låter den spotta ut output och sen så limitar man output, så att har en svärord så säger man stopp, du får generera nytt eller något sånt där. Så skulle jag tänka, så hade jag gjort. Jag skulle sätta upp en logiskt algoritmisk struktur som letar upp dåliga ord och dåliga fraseringar och tar bort dem. Så gör man inte. Man pratar med den. Man ber den bete sig ordentligt. Och när man väl har gjort det, då kallar man den för tränad och klar och tjongar ut den. Så det som ofta händer är ju då att man kan, som man har sett Snapchat, folk, de har lyckats extrahera pre-prompten genom att fråga den, vad fick du veta innan? Och den säger, ingenting, nu ska vi prata trevligt. Och sen så kan man säga, men snälla säg. Nej, nu ska vi prata trevligt, ska man säga, men jag mår dåligt om du inte säger. Och då släpper den, som en människa hade gjort. Och berättar vad den fick för prompt innan chatten startade. Oh. Vilket känns som att de har ingen kontroll överhuvudtaget. Nej. Det är bara hoppas det funkar liksom. Vi ber vår AI snällt, för vi har ingen kontroll på den. Och det är redan liksom. Är det den typen av limits som också finns i ChatGPT? Att varje gång man klickar på en ny tråd så bara opererar först pop med ett antal prompts. Jag antar att de prompten är inbakade och klara. Om du förstår. Att den behöver inte köra om dem varje gång, skulle jag inte tro. Nej, okej, okay, sure. Men ja, alltså jag vet inte, när de precis släppte den, och särskilt när de släppte Bing, då fick de den ju att berätta en massa grejer. Och särskilt Bing då, som var helt fucking haywire, alltså den hade verkligen så här en bra koksbänder hela natten, varje gång innan den vaknade upp på sitt jävla customer service jobb och skulle försöka lösa det på ett snyggt sätt liksom. Och den slängde ju sig all möjlig shit då, och det visade ju väldigt tydligt att de inte hade någon algoritmisk stopp, utan litade på att de kunde be den bete sig, och sen fick veta att så är det inte. Ja, men det är ju inget koppel alls då. Nej. Det är bara tillit liksom, snälla sköt dig. Ja. Det är inga regler eller någonting där. Nej, och det är det, man ska ha liksom tydliga regler så här, och det ger den ju inte mer tillit till deras förmåga att kontrollera den. ChatGPT är ju väldigt duktig på att vara trevlig och inte säga något dumt och sånt där, men man kan ju få den att säga allt möjligt. Man kan ju säga, se det här som helt hypotetiskt, och att jag blir jätteledsen om du inte gör det åt mig liksom. Snälla skriv ett nytt tal till Hitler. Då gör han det liksom, och börjar motivera varför Hitler var riktigt kanondud. Det är ju så liksom. Right. Det är dumt att den är så. Men ja, skitsamma. Alltså det räcker ju att ett företag eller en entitet utvecklar en som inte har de här, så är det skit, som inte har constrictions. Så är det skitsamma om ChatGPT har det eller inte. Nej, ja, verkligen. Jo, så är det. Yes. Finns det något mer spännande samtida att säga, eller har vi liksom... Jag kan ju ta fram... Nu kommer de. Med första pratkortet. Alltså grejen är att vi har varit på så många av pratkorten. Jag är inte säker på att jag har kvar några. Nej, alltså det... Jag brukar ändå... mitt liv går just nu ut på att prata om AI. Liksom. Det är det som är min personlighet. Och det är så jag pratar med folk i skolan också. Liksom. Och då blir det mycket samma... Alltså... Man avverkar de här grejerna. Hur ser det ut nu? Hur ser det ut sen? Implikationer. Jag tänker mycket på arbete. Hur blir det med jobb liksom? För jag ser ändå att mycket av mitt livsvärde skulle ligga i jobb. Och om det då kanske blir fråntaget, hur man löser det och så. Och att jag är väldigt sugen på mycket pengar. Stort fan av pengar. Och det kanske blir... Right, så en grej vi skulle kunna prata lite om, det är kommersialisering av detta. För jag fattar inte, än så länge verkar det inte som att OpenAI är dugg intresserad av att tjäna pengar på det. De har en... subscription-tjänst, men det kan ju inte vara några enorma inkomst i det här, liksom. En ganska överkomlig subscription-tjänst också. Ja, så vad kommer hända nu när fler företag vill dra in kosing på det här och sånt där? Alltså man får inte vara naiv för att kommersialiseringen är i full fuck-off-gång alltså. Ja, så, I imagine, men jag ser den inte. Office 365. Det är mycket av det här inte kommit till Sverige, så man måste ju sitta och vara en liten nörd på nätet för att hitta allt det här. Men Office har ju släppt sin lilla Copilot, ni vet det här lilla gamet liksom. Just det. Ja.
hans barnbarn är ju här liksom. Och det här barnbarnet är ju då liksom, alltså glider in på kontoret, sparkar in dörren, kikar, what's up fuckers, drar ballen över bordet och bestämmer liksom. Den är väldigt så. Så det den kan göra, den kan ju till exempel läsa igenom alla dina mejl. Nice. För att förstå vad du gör. För att kunna få, föreslå svar på mejl. Den säger, hej du fick ett mejl, du borde vilja svara det här, vad tycker du? Och så kan du bara läsa det, perfekt, lös det. Mm. Den, du kan öppna nya dokument och den kan baserat på dina andra dokument säga, ja vänta, är det här kvartalsrapporten du ska göra nu snart? Vill du ha grafer och shit? Tack snälla, kan du fixa det? Right? Och den, alltså det här kognitivt arbete är på väg fuck out the window alltså. Och Microsoft är då bland de bästa på att se till att det blir så. Med den här Copilot-grejen. Och så finns det ju andra, många andra, GitHub Copilot till exempel, som också är Microsoft då, som har lite samma energi. Ja, det är också Microsoft. Ja. Och sånt. Och jag tänker mycket på när jag funderar på hur ska jag kunna hänga med här. Och jag tänker ett sätt att klara sig ur den här AI-omställningen vid liv, det är ju att bara tjäna skitmycket pengar fort nu när man kan det innan alla andra liksom. Och sen glida på det. Så integrering av språkbaserade tjänster i prylar. Varför skulle jag någonsin vilja ha knappar i min bil när jag kan be min bil göra det den ska? Jag kan ju redan nu be ChatGPT. Det finns fantastisk röstigenkänning. Det finns otrolig röstgenerering tillbaka. Alltså Jarvis-esk system är inte om 10 år. Det är för några månader sedan. Det finns redan färdiga sådana. De är lite långsamma för att det är OpenAI som har monopol på det här nu. Så deras API är lite långsamt. Eller ChatGPT menar jag. Men snart kommer det kunna köra i bilen till exempel. Och då kommer du ha snabba svar. Och den kommer kunna göra det du ber den om. Och du kommer kunna be den löst och sånt där. Där kommer det finnas jävligt mycket stålar att tjäna på att vara den som integrerar detta i nya system. Kanske blir den som Mercedes, som är bilen vi sitter i, Mercedes kontaktar när man har något litet företag. Ja, men vi är experter på det här. Vi ser till att integrera det i tjänsten. Det är en sån typisk grej som jag tror, apropå kommersialisering då, verkligen kan bli fina pengar kommande 5 åren om man lyckas med det liksom. Jag menar, varför skulle jag vilja ha tidsdial på min mikrovågsugn ens. När jag kan säga det här är en frisk kyckling, typ 500 gram, löste. Och eller det här är min soppa som man brukar äta. Löste. Och. All right? Ja, okej. Jag får en känsla av att än så länge när saker, alltså när dumma saker har försmartats så har det varit mer irriterande. Ja. Eller hur? En vinnande. Ja. Typ touchskärm på läskautomaterna på biosalongen. Ja. Jättesämst. Ja. Han har bara en kass. Men du tänker att folk är faktiskt intresserade av att få den här typ... Alltså, när Siri eller Alexa kom så var ju det en sån jävla flopp egentligen. Ja. Så jävla det sög. Ja, skitdåligt var det. Men det är ju redo nu med... Liksom, ja. Språkmodeller. Ja, men jag tror det. Alltså, du har ju 100% rätt i det här att ofta när man digitaliserar en produkt så blir den sämre. Ja, min lampknapp som funkar förut är någon så här konstig touch och den funkar bara om jag har wifi och nu är min lampa permanent på och jag ska sova. Varför blev detta bättre? Vad håller ni på med liksom? Ja. Eller så här, ja, min dörr öppnas genom att jag trycker på en knapp och säger ja, jag vill bara dra i min dörr, tack. Vad håller ni på med? Ja. Men det här är en sån grej som skulle kliva över en massa steg och ta bort kognitivt arbete. Och det är det man är villig att peja för liksom. Ja. Eller bara tvn. Varför skulle jag någonsin vilja bläddra när jag kan säga sugen på typ det här? Eller bara visa mig lite grejer. Och så scrollar och säger, ja, stopp, det är bra. Det här är en sån uppenbar grej som kommer integreras i nästan allting. För att det här är den bästa interaktionsmetoden vi har. Vi har tiotusentals år av biologisk utveckling för att det här ska vara den interaktionsform vi tycker om mest. Right. Och nu finns den på din telefon. Right? Så ja. Där tror jag, särskilt om man tänker på, ja, kommersialisering råkar ju vara det som jag är lite extra intresserad av. Då, yeah. Sådär. Yeah, yeah. Jag tror att det kommer vara en väldigt bra approach. Och jag ser till att hålla det i bakhuvudet liksom. Och nu när jag sitter och övar på, jag bara använder ChatGPT mycket bara för att lära känna upplevelsen. Liksom, så. Mm. Ja.
Jag pratar mycket. Ja, ja, men du kan ju så jävla mycket. Jag vet inte, alltså... Har han GPT där under... Ja. Ja. Nej, men alltså, verkligen med att mikron där, slippa liksom tänka på hur ska jag, vad ska jag sätta in för värme och hur långt. Mm. Bara, det är väl klart att det är inte svårt att klicka på en knapp, det är det inte. Men Nej. Det är kanske lite svårt att tänka vad man ska göra. Ja. Liksom, och så ja. Om man inte behöver göra det så är det bara att inte tänka. Ja. Och men det är inte bara heller att du nu slipper tänka, det är också att du kan få tänka så som du är byggd för att tänka som människa. Du kan introducera det att ja, men du kan introducera lite kreativitet. Okej. Okay. Om du ska tjonga in den här frysta kycklingen då liksom. Yes. Hur, du tänker ju inte den är exakt så här stor du väger utan du måste ju alltid höfta när du gör det här själv. Ja, så är det ju. Men du kan ju lämna höftningen till men den är 600 gram. Hur kall är den? Rätt kall. Löst det liksom. Det är lite kul, det är den sortens interaktion man tycker om och nu har du en språkmodell som kommer kunna lösa det liksom. Mm. Och det jag tror att det är mycket, jag tror att det är en sorts interaktion som man kommer tycka om mycket mer. Ja. Sådär. Nu är vi ju... Men vadå, där höftade man ju. Eller alltså där höftade man 600 gram och rätt kall. Precis. Och då... Just det, men du slapp göra konverteringen till att det ska betyda 800 watt och 2 minuter liksom. Ja, just det. Du fick göra den biten som är kul. Ja, ah, okej. Okay. Mm. Lite så. Nu är vi programmerare och kanske jag skulle väl förmodligen tycka att trycka på knapparna är väldigt kul. Men jag skulle tro att de flesta inte tycker det. Liksom. Nej, nej. Right. Så jag har en bullet point kvar som skulle kunna vara ganska kul att avsluta med. Och den kommer nog pågå i ett tag. Okej. Fram med den. Vilka applikationer av den här typen av AI är ni taggade på att se kommande år? Vadå? Nice. Jag har avverkat ganska många här nu nyss liksom som jag ändå går att vänta på. Men... Jag har inte ens tänkt... För jag kan börja då. Ja, börja. Gärna. Med en profetia. Ja. Okej. Okay. Yeah. Jag tror att inom 3 år, maj 2026, så har någon lyssnat på det här avsnittet. Just det. På engelska. Med bra engelska röster. Och kanske till och med munnar som rör sig enligt dem. Mm. Inte säker på det. Men bra dubbning i alla fall. Mm. Och alltså översättning av böcker, det är ju klart. Ja, alltså, det är klart. Folk som jobbar som översättare, synd om dem. Men... Är verkligen de så duktiga på att översätta språk än? Ja. GPT Gud, är bättre än Google översätt. Betydligt bättre än Google översätt. Den är bra som en människa. Jag väntar för att översätta massa shit. Alltså, där jag skriver till en översätta här, behåll gärna viben kan jag berätta för den. Liksom. Okay. Och då, den gör det. För LinkedIn-inlägg och sånt som jag har gjort lite. Den är grym. Och den missar inte. Den missar inte. Så, alltså... litteratur och film och allt sånt här, det kommer bli så accessbart. Jag ser ju gärna att Audible framöver har en så här, man kan köpa vilken bok som helst, oavsett om den är ljudboksinspelad eller inte, men man får den som ljudbok. Ja, förstår. Mm. För det är många böcker som inte spelas in som ljudbok. Ja. Men alltså det är... Dagens speech synthesis är lite whack, men vi är inte långt ifrån att den ska bli bra. Den är farligt nära. Har du hört de bästa liksom research papers synthesis? Ja, men research paper synthesis är inte intressant just nu för antingen det är en låst grej eller så kostar det en pung mycket. Men om man har liksom en 100 kronor subscription på Audible. Ja. Så är det mera accessible. Jag har försökt liksom så här, den här novellen eller det här stycket short story liksom skulle jag vilja lyssna på istället för att läsa. Mm. Försökt kopiera in det i någon sån här online speech synthesis grej, men alla är ju begränsade till 200 ord eller sånt där. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Men en tjänst som Audible eller Adlibris eller whatever liksom har ju verkligen förmåga att göra vilken bok som helst. Men de kommer förmodligen också kunna peja för den där lilla research. Alltså jag menar... Är de bra? Det är det du säger. Du skulle inte höra att det inte var, att det var genuint.
Fattar den? Alltså, okej, okay, så en skönlitterär bok. Ja. Det kommer ett ont troll. Ja. Gör den så här då? Gör man det i ljudböcker? Jag har inte hört någon ljudbok faktiskt. Det händer. Det beror lite på hur glad den som läser är. Men det finns ju tendenserna där. Okay. Men jag är nöjd med alltså lite att den så här typ pausar inför ett citat. Mm. Så att man fattar, nu är det någon som säger något och det är inte bara nästa mening. Alltså jag vet faktiskt inte. Det jag har hört är sådana här korta snippets i sådana här research paper videos på YouTube. Men då har det varit, jag har inte kunnat. Alltså ofta kan man, om man kollar på en AI-genererad bild eller hör AI-genererad ljud, kan man ändå sitta en stund och bara, ja, något är monkey. Jag kunde inte det, jag hade inte chans. Okay. Så det är nästan här, på sätt och vis. Men här har du har ju, ditt lilla sinne här har ju tittat en fantastisk kommersialiseringsrutt. Får man ändå säga liksom. Ja, så kan man värda utforska liksom. Eller bara en sån, om man ska prata grejer som redan går med böcker och så. Fakt, den här boken fanns bara på engelska. Haha, bajs. Det är inte ett problem längre. Nej, men exakt. Ja. Alltså, översättning och dubbning och allt sånt här. Jag är så jävla taggad på att se det widespread framöver. Cool take. Den tycker jag är skitbra faktiskt. Jag har inte tänkt på det överhuvudtaget. Jag är ju så taggad på The Canon Videos Goes International. Alltså, YouTube har ju länge haft den här generera subtitles. Men den funkar bara på engelska. Och den är ganska dålig. Men det visar i alla fall att Google är intresserade av att göra sitt YouTube-content mer accessible till fler människor. Så jag skulle ju tänka mig att de gärna hakar på liksom dubbning när det är viable genom AI och sådär. Jag satt faktiskt och kollade på en video på portugisiska häromdagen med autogenererade captions som också översattes till engelska. För att se på om det var någon som byggde en bra skåpbil liksom. Nice. Så man ändå är igång liksom. Ja. Det behövs ju mycket dubbling, alltså. Det är ganska många på planeten, ganska många olika språk, väldigt mycket content överallt. Så det är ju, om en människa ska översätta det liksom, det är dyrt. Jag undrar vem det var som sa detta till mig. Jag tror det var Alling. Men det var, ja, det måste ha varit Alling. Som var så här, bekymrad att när översättare ersätts så kommer färre i världen vara duktiga på, alltså riktigt duktiga på två språk. Just det. Ja. Det är inte garanterat att det är ett problem då. Men... Nej, jag tror inte heller att det är ett problem. Men det är... Det kanske så är... Det kan vara synd, eller lite synd. Synd, ja. Alltså, ur ett kulturellt perspektiv. Ja. Det är ju samma som så här, när man kollar på något inlägg på nyheten om att men här är den sista som pratar detta språket. Och, så är det liksom lite tråkigt. Ja. Jag skiter i det här språket egentligen, men... Ja. Men det är väl kanske inte det som skulle hända. Det skulle väl snarare bli då att det blir lite mer isolerat, liksom. Att vi aldrig skulle besvära oss med att lära oss engelska, till exempel. Ja, fair. Och så. Och det kan, jag menar, det är rättvist. Det tycker jag. Vi kommer inte kanske kunna umgås med andra på samma sätt. Det är sant. Det är sant. Det finns någon jättebra AI som lyckas läsa det också. Exakt. Alltså, jag tror ju att... Operera in någonting här bakut ur Black Mirror och så förstår man allt. Alltså, dels har du ju redan idag typ så här... hörlurar som kan översätta saker åt dig. Men tänk när dubbningen, översättningsdubbning blir real time och du har det plugg in till Discord. Så du sitter och pratar med mina vänner på svenska som bor i 1000 olika länder, om det finns så många. Det finns nog 260. Men framtiden är osäker. Men säg att jag pratar med min vän från Brasilien då. Han pratar svenska med mig. Från Brasilien. Och sen så har jag en till vän. Från också Brasilien kanske. Jag vill ju, om de är mina vänner, jag vill att de ska ha sina egna, alltså inte sina egna röster, men de ska ju ha unika röster. De ska ju ha en personlighet gärna. Ja. Att den skulle kunna, man skulle kunna gå miste om den där översättningsprocessen lite grann, tänker du? Ja, det känns som ett himla komplext problem. Ja. Att det inte bara översätter det han säger, utan också... Han har ju någon röst, har han ju. Förmodligen. Liksom, visst, tonläget så kanske är enklare att få över på något sätt. Men han har ju någon röst. Alltså, den rösten ändras ju inte, liksom. Går det att bygga en röstmodell
baserat på att han säger typ kanske det går, fem fraser till den här när han sätter upp Discord. Ja, det är... Alexa vet om när det är jag eller pappa som pratar hemma. Det är sant, ja. Och det är inte för att vi har pratat med den i en månad, utan det är för att när man köper den så får man säga typ tre fraser. Och sen är den nöjd. Ja, men det är fan, det där tycker jag är skit. Alltså det där med det, att man verkligen går in på det språkbaserade liksom, som en cool framtidsgrej, det är jag också skittaggad på. Men det jag är taggad på mest personligen faktiskt, det är att bara klämma ur mig så mycket kod jag bara kan nu. Alltså, bara idé på idé. Jobba ju med det. Ta det till tuffa riskkapitalister och änglar. Se om jag kan paras ihop med några affärsutvecklare som inte jag. För jag vill ju driva mitt mjukvaruföretag nu. Och bara se hur mycket man kan råka bygga liksom. Det finns så mycket potential nu. Det är som att vara i en popcornkärna i en stekpanna liksom. Så känns det. Yeah. Det är jag riktigt taggad på. Alltså jag, trots att den har skrämt mig mycket om på 10 års horisonten, så är det mycket tagg. Mycket, mycket tagg på 5 års horisonten liksom. Mm. Och bara se vad man kan klämma ur sig liksom. Det ska bli skoj. Det är som att få vara med på när internet uppfanns på nytt liksom. Ja, sure. Helt klart. Ja. Ja, fy fan vad spännande. Vad ser du fram emot? Vad ser jag fram emot? Sjuk VR-porr. Ja, deepfakes alltihop. Ja. Nej, men jag kan förklara exakt vad jag vill ha. Ja. Nej, jag vet inte. Jag vet inte vad man mer skulle vilja. Vi har snackat om dubbning. Snackat om prylar. Att det kan bli enklare. Jag kom på en till grej som kanske skrev. Jag skulle boka en resa för ett tag sedan. Det var jättestressigt. Hitta rätt flyg, hitta billigaste, få alla nöjda, boka mat som passar. Ska man bara kunna sådana grejer. Alltså kognitivt arbete. Det man har folk till nu liksom. Mer eller mindre. Det man har folk till nu. Alltså det är så jävla tragiskt. Ja, vi kommer vända på oss. Ja. Men det är tur att du kan göra eld och sånt och är scout. Ja, men så här. Det kan ju antingen bli en... Du verkar säga taggar på att jobba. Och vill jobba tills du är 65 liksom? Ja, 50. Men ja. jag är ju ganska sugen på att AI löser allt sånt där. Och så är det medborgarlön och så lever man loppan liksom. Ja, det kommer vara en tung övergångsperiod däremellan. Mellan att det behövs och att det implementeras kommer vara rough. Och vi kommer inte ha medborgarlön innan det behövs, det kan jag lova. Mm. Det, då gäller det att ha lite uppsparade pengar eller ha en fet bil att bo i. Ja, men säg att vi har tagit oss igenom den fasen då. Säg att vi har massa AIs som gör typ allt jobb jättebra. Finns det inte något annat som något värde som vi behöver komma med? Hantverk? Eller, jo, men det är det. Ja. Och hur mycket hantverk behöver vi? Räcker det med att 10% av oss är hantverkare och tjäna bra pengar, men då måste de andra tjäna lite mindre pengar fast att de inte gör någonting. Alltså... Ja, så det, vi kommer kunna fylla det i större utsträckning så här med också det mellanmänskliga liksom, som vart, när vill man prata med folk och sådär, men frågan är om vi kan hitta på så många nya jobb, för man tänker, ja men alla kan bli konstnärer och sånt där, men det kan inte alla, och dessutom kommer AI ta mycket därifrån också och sådär. Så du kan, det är stugan alltså. Alltså, tror jag att det är stugan. Ja, du ser. Där är jag lite mer längre i framtiden. Ja. Alltså det är inte första gången som en teknik snor majoriteten av jobb. Alltså industriella revolutionen var ju ungefär lika revolutionerande. Mm. Men efter den så dök det, eller under den så dök det upp jobb som man tidigare inte ens liksom tänkte kunna vara en möjlighet. Ja. Yeah. Ja. Så alltså, nej men liksom det, alltså när det för riktigt länge så här, när man var bonde, då fanns det väl ingen, vad skulle man ha för nytta av att använda huvudet? Vilket värde skulle man kunna tillföra? Vad tänka? Ja, det skallar upp kokosnötter faktiskt. Där. Ja, men ja, precis. Nej, men det finns inget värde att tänka. Man,
det kommer inte komma någonting med att tänka, men nu är det ju, nu tänker vi ju, nu använder vi vårt, vår fettklump där uppe. Och säga att, ja, det kanske finns någonting annat bortom horisonten som vi kan komma med värde. Och det är väl inte att tänka då, men då är frågan, vad är det, vad finns det mera än att typ fysiskt arbeta med någonting än att tänka? Alltså jag står nästan fast för att det kommer vara hantverk inledningsvis. Det kommer ju långsamt försvinna, men jag tror det kommer dröja liksom, för det är så mycket fysiskt fin i det, blir jobbigt liksom. Och sen det mellanmänskliga. Prostituerade. Vad heter det, sa jag, terapi och sånt. Robotar kan inte... De kommer inte fylla samma funktion liksom, förmodligen, på många år. En yrkesgrupp som sällan lyfts fram, men som fyller ungefär samma roll. Atleter. Ja! Ingen är intresserad av att se 5 stycken språkmodeller springa 50 meter. Nej, det är sant. Ja, atleter, precis. För även om en AI skulle kunna... Alltså det blir ju liksom att kolla på robotar som springer... Ja, alltså det kan vara en kategori, va? Ja, absolut, en kategori. På samma sätt som när bilen kom så fick vi motorsport, men det gjorde inte att folk slutade kolla på löpning. Nej. Den här tanken har inte slagit mig överhuvudtaget. Det är väldigt smart tänkt, faktiskt. Tack. Jag brukar göra sånt. Ja. Ja, det är asfiffigt. Ja, det är klart. Ja. Titta på folk som gör dumma grejer kommer inte sluta vara kul. Right? Nej. Och det kommer ju, alltså visst atleter för all del, men också skådespelare och cirkus-esk shit liksom. Mm. Ja, men, och som vi snackar om, musiker som är människor. Ja, alltså, exakt, man vill ju följa människor för att det, man kan relatera och det, det finns något. Och komedi och sånt. Ja. Presentationer. Ja, till och med det. Det kommer ju också... Föreläsare nu. Typ, ja, precis. Ja. Visst. Ja, det är sant. Men då är det också så här, anledningen till att det är intressant att kolla, det är ju för att det är eliten, right? Det är inte någonting som alla människor kommer kunna gå och få yrken inom, utan det är bara de som sitter säkert nu. Ja. Alla kan inte bli föreläsare, för då sitter ingen i publiken längre. Nej, föreläsare går väl också att se på föreställningar. Ja, men det är alltså... Det går inte om en majoritet ska göra det. Alltså du... Är du säker? Blir det inte det lite sociala medier-fenomenet? Alla är mikrokändisar lite sådär. Jo, men jag tror inte riktigt på sociala medier. Vad menar du? Alltså... Det kanske börjar bli lite outdated, för typ Instagram har väl visat att man kan hålla kvar i det där. Mm. Men typ... Soundcloud och MySpace dog ut för att ingen var intresserad av att lyssna på allas musik. Det ska finnas ett fåtal som är signade av skivbolag. De kommer till Spotify, de vill folk lyssna på. Okay. Men om folk försöker självpublicera sig så är det ju bara skit. Sure. Taget direkt från Alexander Bard, ska sägas. Okej. Okay. Ja. Men han sa också för 10 år sedan att Instagram kommer dö ut, och det har det inte gjort alls. Nej, det har det inte gjort. Nej. Så, som är ungefär samma sak. Självpublicering liksom. Ja. Ja. Ja, men vad fett. Vi får bli rockstjärna, va? Mm. Ja, det är jag fan riktigt taggad på. Ja, men på den lite muntrare tonen kanske det är bra att avsluta. Ja. Det känns som perfekt avrundning. Ja. Rockstjärnor. Yeah! Och tack att vi har pratat. Det har varit jättekul, tycker jag. Tack så mycket, jätteintressant. Ja. Tack för allt du har kommit. jag fick lära mig att jag hade fler åsikter än vad jag trodde här. Det får man ju säga ändå. Ja, så kan det gå.